Shit! Vad svettigt. Eller hur mår? Hon gick iväg. Hej och välkomna till en ny video. Jag började den här videon men jag var svettig. Hålla i lite bollar. Och har varit en tärka. Sådär. Nu, jävlar. Tinka, berätta, vart är vi? Vi är på PDL Center Linköping. Det är fett kul här. Speciellt om man kör med de här. Och den där. Det var ju jättekul att paddla, eller testa på paddel. Hur man nu än säger. Det liknar jättemycket tennis och jag älskar tennis för att när jag var yngre så spelade jag tennis jättemycket och tyckte det var skitkul. Men ja, i alla fall, i den här videon så vet jag inte riktigt vad jag ska visa er. Tänkte visa den här veckan för er hur det kommer se ut lite grann. Och jag måste till att börja med fixa mitt hår. Kolla in så otroligt långt det är. Sådär, nu har jag fixat håret lite mer, eller hur Ali? Ja. Du fixar också? Precis. Bra. Här Alva. Vi har dansat lite grann. Nej. Jag tänker inte visa den videon. Jag har värmat upp. Har du värmt upp? Ja. Okej, okay. Vi har värmt upp lite grann. Jag tänker inte visa den video här. Ni får kolla det på Instagram. Eller hur Alva? Okej. Okay. Gym, bröst, nu. Never let them tell you you can't do it. Hard times, but you're gonna get through it. I promise you, cause I've been there. Got up and I put my mind to it. They told me no, but I told them yes. And I used to feel all alone, so depressed. But I fought back, now I smile again. If I ever fail, I'ma just try again. And I felt pain that I thought it'd never end. But I prayed long and I played my cards. Then the stars aligned, cause I worked hard. Then God went and threw me a curveball. I still swung, hit a home run. I look fear in the face, I don't run. I seen that, but I'm still blessed. I come from a world of no love. I'm hustling off of my family. Boy, I never had nothing handed me. People done shit to me, you can't believe. Back in high school, bitches were laughing at me. Now they're hitting me up, saying what's up. Do you remember me? I'm tryna fuck. Nah, I don't fuck with you. With the struggle hard, gotta hustle harder. Put me in the game, I'm the fucking starter. I'm the man in my city like Peter Parker. My only role model is my mom and father. I'ma pay their bills, stack that bread. So much damn shit going on in my head. Used to think that I'd be better off there. Then I realize every day is a blessing. Jag älskar paddel. Paddla. Att paddla. Det var ju superkul att testa på paddel. Eller att paddla. För att jag för länge sedan har spelat tennis. Och det var jättekul. Så. Nej, vänta. Ali, den är väldigt djup. Gym. Bröst. Nu. Kör! Kör!